God kväll allihopa. Det har varit en del som har frågat lite hur den här kontrollen som jag har gjort fungerar. För de som inte vet vilken det är, så är det den här kontrollen med fyra färggranna knappar och som är vit. Nu är det dock lite annorlunda för nu har den fått ny färg. Men ni fattar nog. Häng med så ska vi kika lite på den. Och här då, i min nya fina låda som jag har gjort för alla grejer. Här har vi den då. I svart utförande. Jaha, passar lite bättre. Och sen ska vi ha en vanlig USB-kabel. Yes. Vi kopplar in den här och så ser vi vad vi får för resultat. Så då är vi tillbaka igen. Nu har jag kopplat i den. Den är bara straight up plug and play. Jag ska gå in lite på vad som är i den lite senare. Men som jag har satt upp den nu då, så skälet till att jag gjorde den var för att programmet som jag använder, Adobe Lightroom, ett redigeringsprogram, om man håller på att fota mycket så har man säkert hört om det eller använder det. I det programmet så finns det massa keybindings som kan vara ganska besvärliga, och framförallt man behöver trycka flera tangentklick, och man får liksom måste, jag i alla fall måste titta ner på tangentbordet för att hitta tangenterna. Och det funkar inte riktigt så bra när man sitter med 1500 bilder som ska redigeras helst på en kväll. Behöver jag ner och titta då på 500 utav dem så blir det ganska jobbigt och det tar mycket tid. Så därför gjorde jag då den här kontrollen, och här har jag ju då bindat fyra olika funktioner som jag använder väldigt ofta. I det här fallet så är den första knappen att och av färgerna tyda, om jag inte skulle vilja ha bilden när jag går igenom den så trycker jag på den. Så trycker jag på den nu så kommer den att stå avvisad. Och om jag vill ha bilden så trycker jag på grön. Och då flaggar jag den som att jag vill ha den. Och då ställer jag oftast in också då i filtret som finns här i Lightroom att den bara visar bilder som är oflaggade. Som andra ord, om jag ändrar så nu visar den bara bilder som är oflaggade. Så väljer jag nu, den här bilden, den vill jag ha kvar. Den var nice. Den vill vi ha kvar. Då trycker jag på den. Och då, vips, så dyker nästa upp istället. Nej, den här vill jag inte ha. Trycker jag på röd. Och så håller det på sen. Då kan man gå igenom. Då är det ganska smidigt. De andra två funktionerna har med editering av bilderna att göra. Och om jag då skulle till exempel då göra förändringar som man kan göra. Man kan ändra kontrast och man kan belysa skuggor och lägga lite mörkare ton på det. Så det är, ja. Ofta så kan det vara så när man fotograferar att ja, en hel del bilder behöver man göra typ exakt samma modifieringar på. Och där jag har då en snabbknapp här. Där trycker jag på gul så har jag lagt in ett dubbelkommando. För om jag bara väljer att jag ska ha att jag vill kopiera inställningarna som jag gör då. Då kommer den där, ni ser det flashar en ruta. Då kommer den rutan komma fram och sen är jag tvungen att välja okej. Men det jag har gjort då är att min gula knapp, den trycker det och sen så väntar han en kort stund och sen så trycker han enter. Så att han liksom bara flashar förbi den. Och sen då, ja, den här bilden ska jag ha, så då trycker jag på grön. Kommer jag till nästa, nu var det inte samma bild som jag hade tänkt. Men ja, här vill jag göra samma editering också, så då trycker jag på blå för att klistra in. Voilà, fixen. Grön vidare till nästa.
Och så funkar den då. Det är inte konstigare än så. Jätteenkel funktion. Sparar jättemycket tid för mig när jag sitter. Som jag sa då, är jag ute och fotograferar när jag fotograferar bilracing, så kan det vara en 1700 bilder, 1500 bilder på en dag. Och jag ska helst göra det på kvällen sen, efter alla race är färdiga, så ska jag sätta mig och göra dem. Senast nu när jag provar den här, så tjänar jag 2 timmar. Vilket är ganska mycket. I vanliga fall så brukar jag bli sittandes till 2 på natten. Men i det här fallet så blir jag bara sittandes till midnatt. Och jag märkte ju under tiden jag jobbade med den att ja, det gick mycket fortare bara att, just att slippa använda tangentbordet, för det är ett enda mas tycker jag. Och att bara kunna liksom luta sig tillbaka, titta på fina bilder, ena handen på musen där jag har lite tumknappar och sånt där jag har andra kommandon, och sen den här i andra handen, liksom bara kunna sitta avslappnat, ha den ner i knät eller någonting och bara köra på. Du. Det är skitsmidigt. Jag ska försöka få in lite bilder och sånt som jag tog på den förra modellen, för då tog jag lite mer bilder på hur det ser ut inuti. Så kan jag gå över den också. Så, nu ska vi kika lite på hur den här kontrollen ser ut inuti. Den är ganska enkelt uppbyggd, även om det ser komplicerat ut. Det är ett litet kretskort här som heter Arduino Pro Micro. Går att köpa på massa ställen. Jag köper det mesta utav mitt på Kjell & Company. 100-lappen typ kostar en sån här. Väldigt kapabel liten pryl. Det fina med den här är att när man kopplar den här med USB in i datorn, så kommer den upp som en hid device, och är pluggen på dig. Sen kan du lägga till lite bibliotek i koden som gör att den kommer upp som lite olika saker. Spelkontroll, tangentbord, mus, lite sådana saker. Ska vi se. Ja, det är ju 4 knappar. Det är det det är. Det är inte mer. Till varje knapp så går det 3 trådar. En tråd med matning. 5 volt. Och det går även jord som går på bortre sidan här. Till varje kabel, eller till varje knapp. Och på jordkabeln så sitter det ett motstånd. Och sen till varje knapp, den tredje kabeln, är en signalkabel. När man trycker på knappen då blir det spänning på den. En annan vy ovanifrån där man ser lite hur jag har dragit. Så ser det ut. Jag tänkte även att vi skulle kolla koden lite grann. Kodat har jag gjort i ett program som Arduino har gjort själva. Plattformen jag har gjort det här på är Arduino som jag sa. Jag tror inte detta går att göra på alla. Förr gick det inte i alla fall att göra detta på alla Arduino bräder. Den som är mest populärast är ju den som heter Arduino Uno. Och den, sist jag kollade, så går det inte att göra detta på det. Du kan inte plugga in den i datorn och få den att komma upp som en hidden device på det här sättet som jag gör med den här. För den jag har ja, den heter Leonardo och då har den liksom rätt chip. Det är olika chip på dem som gör det. Och det jag kan göra är att jag kan inkluda ett bibliotek för tangentbordet. Och då öppnar det liksom upp hela världen med tangentkommandon. För er som kan utläsa kod eller rent utav har pysslat med Arduino. Ni kan ju följa det här och se liksom vad som händer. I början så är det mest bara istället för att man ska memorera att pin 8 är röd, så liksom ger man den att det är button red liksom. Inga speciella saker så. För övrigt så kan jag lägga ut den här koden om någon vill ha den. Bara höra av sig om det skulle vara intressant. 3D-filerna på kontrollen kommer också komma ut om världen är god mot mig och tiden finns. Ja, sen när vi kommer ner här i loopen då, själva programmet. Här är det ju vad han hittar på för någonting. Här kan vi ju se vad det är för någonting. Trycker man på röd knapp till exempel, då gör han
han ju en keyboard press X. Han trycker på X alltså. Väntar i 100 millisekunder och sen så släpper han alla knappar på tangentbordet, vilket i det här fallet är X bara då. Väntar 500 millisekunder för att man inte ska hålla på att trycka en massa gånger av misstag när man trycker ner. Liten failsafe mest. Och sen så går han tillbaka och väntar på knapptryck. Trycker man på gul då till exempel, det är den det händer mest på. Det är ju den där jag kopierar inställningar från en bild som jag har gjort ändringen på. Och då trycker han ju in Ctrl, Shift och C. Sen väntar han 300 millisekunder på att den där rutan som jag visade förut ska komma upp. Och det ser ni ju då att Ctrl, Shift och C. Alltså jag är inte så skillad så att jag kan bara trycka det när jag håller händerna på annat liksom. Det går inte. Och då måste jag titta ner och släpper jag fokus. Det tar 2 sekunder totalt liksom innan jag är tillbaka igen i samma fas, om man säger så, som jag var när jag bara körde bild för bild för bild. Får vi räkna själva, men på 1500 bilder så gör det en del, även om det bara är 500 utav dem. Just att man blir störd liksom i momentet. Jag ska också säga också att nu är det säkert många, för jag sa det nog inte tidigare, att varför ändrar han inte bara keybindings i Lightroom? Nej, för det går inte. Det kanske finns någon plugin eller liknande som gör det. Men jag gillar att köra rent. Jag tycker att jag vinner mycket annat i ergonomi och liknande med min kontroll. Så det är därför jag gör det. Det finns inget val i Lightroom att ändra de här keybindingsen som standard. Det är därför jag gör det. Så, det var det. Om jag har missat någonting. Någon har några frågor liknande. Shoot. Det är bara fråga. Jag är så behjälplig jag kan. Som sagt, jag ska försöka lägga ut detta så att folk kan titta på det, göra själva rent utav. Jag kanske till och med lyckas göra en liten guide, vem vet. Vi får se helt enkelt. Men som sagt, fråga om det är någonting. Det är jättekul att folk har intresserat sig för mitt lilla projekt. Det är jätteroligt. Tack så mycket. Hej!